Idag säger vi grattis till Morgan Alling, som blivit pappa. Det var redan i slutet av mars som skådespelaren avslöjade nyheten på Instagram, men nu visar han upp den första bilden på nytillskottet. Och det blev dubbelt upp. Alling har nämligen fått tvillingar tillsammans med frun Anna-Maria Dahl. Paret hade under en tid funderat på att skaffa fler barn men aldrig kunnat drömma om att det skulle bli tvillingar. Här är den första bilden på barnen som sitter tillsammans i en tvillingbärsele. Nu hyllas Morgan Alling av sina följare som älskar det kärleksfulla inlägget. Tvillingarna är en pojke och en flicka och skådespelaren har sedan tidigare två söner tillsammans med Anna-Maria Dahl.